paradigma. Vänta ett tag! Det är ett fruntimme med min unge som ville land. Ro inte ifrån honom! Jag ska få, fem minuter. För fan, och häng inte där som ett annat hajbete. Det ska bli skönt att komma från det här jävla stället. Här så fortsätter vi inte söderut. Så sjukt säkert. För jag som har längtat så att få komma söderut och se de målade husen. Vi måste lyda Guds vilja. Vad heter du? Sigurina. Pigge, inte det där. Är du änka? Nej. Har du släkt här då? Nej. Ja, det är Herren som bestämmer vad vi ska luta vårt huvud om natten. Ja, alla nätter. Nu är det här en ringa hand på livets glass. Ja, jag menar, här är inget vidare. Händer ingenting. Jo, vår milde herre i himlen har hugsvalat oss med sin välsignade frälsningsarmé. Så något roligt finns det ju. Är du frälst, kvinna? Nej. Du skulle bli frälst. Nu tror jag inte frälsningsarmén vill ge herberg åt fruntimmer. Ja, men jag kan betala för mig. Ja, där har du dörren. Du kan gå in och fråga efter kapten. Hälsa från mig. Jag hälsar från kadett Gudmunder Jonsson. Kväll.
Jag skulle vilja få lov att tala med föreståndaren. Stäng dörren. Här är fan ta mig inte het. Vad vill hon ha? En föreståndare. Håll käft! Och låt mig sköta det här. Välkommen in i Herrens ljuvliga församling, lilla skatt. Är det till att jag kommer med båten ikväll? Jag skulle be få lov att tala med föreståndaren. Föreståndaren? Jag är lika mycket föreståndare här som någon annan. Jag äger byn. Och byn äger mig. Johan Bogesen äger byn. Och Johan Bogesen äger dig. Johan Bogesen? Vad fan angår med Johan Bogesen? Jag drar upp min fisk och han betalar min lön. Fjällen här är mina. Och dalen här. Och havet här. Och byn här. Allt sammans är mitt. Här inne. I hjärta, i lungorna, i blodet. Mitt är havet. Och mina är stränderna. Och mitt är fiskeläget. Med himlen ovanför. Och all väder och vind som kommer och går. Och min är Johan Bogesen. Han sitter och räknar ut min avlöning. Jag är strand och hav. Flod och ebb. Så kom i min starka, trolösa famn, min älskare. Så ska jag uppfylla alla dina önskningar. Och dränka dina sorger. Du är ful och du är dum. Vill du låta mamma vara, sa jag. Släpp mig. God afton, mina vänner. Jag älskar dig av allt mitt hjärta. Jag älskar dig. Jag är en smula. Nu kan jag leva utan dig. Tyvärr, mina kära vänner. Tyvärr kan ni inte få bo här i natt. Anstalten här är ett sjömanshem och det finns ingen plats för damer. Ja, men jag kan betala för mig. Det tvivlar jag inte på. Hallen skakas av Andris skallande skratt. Till sina pojkar talar han. Se en så tokig man. Jag skulle hälsa så mycket från kadett Gudmunder Jonsson. Tack, tack. Hälsa Gudmunder Jonsson tillbaka. Nej, men om ni inte kan ge mig husrum så är ni väl inte så hårdhjärtade så ni jagar ut lilla Salkavalka i natten i regnet. Ja, mina vänner, jag ser ingen annan råd än att vi får bedja Gud i höjden i sin godhet och nåderika visdom i anvisning på nattläger åt mor och dotter. Vi ska just nu hålla möte i lokalen. Alla är hjärtligt välkomna. Blivit även jag att kämpa mot det onda. Mitt motto är var dag. Med Kristi vapenrustning jag kan mot Satan gå. Med pilarna i skalan och ständigt överpå. Med flygande fanor och klingande spel. Guds färdbågar framåt och jag får ta del. I segern som finnes det kan ej stå fel. Med flygande fanor och klingande spel. Guds här tågar framåt och jag får ta del. I segern som minnes det kan ej så fel. Om blott jag trogen står för Jehova. Och nu, kära vänner, kommer vår kära syster i Jesus Kristus, kadett Tordis Sigurd Karlsdottir, att säga några ord.
salighet, vilken salighet att få njuta detta hjärta som har blivit utdrivet ur hans bröst. Hans bröst, fullt av mod och sanning, så att blod och vatten strömmade ut. Halleluja! Men ni som står här i lammets åsyn, med era hjärtan fulla av gödsel, vad har ni att ge som kan likna dessa välsignade inälvor som blod och vatten strömmade utifrån? Ska du säga, fylltotta, som haft ihop med varenda lusguppe som finns? Jag ska ingenting säga, den lilla kröpling som verkar du till det ena eller till andra. Men världens hån och skällsord rör mig inte, för jag är hos min frälsare som har frälst mig från världens lusta och djävulens bländverk. Halleluja! När jag ser min synd, min väldiga synd inför Gud, så önskar jag att många måtte bli delaktiga av den frälsning som nu är min och den glädje som är min och som man blir delaktig av om man i ödmjukhet böjer sitt kötts och sitt hjärtas knän inför korsets fot. Halleluja! Men ni svär inför Guds ansikte, ni spelar skit och rycker ihop och slåss i brevighetens domstol och ligger i fulkramp vid heliga treenighetens fötter. Men sannerligen seger jag er, att han, vår frälsare, är det enda rätta främmandet. Och den som vill dricka sig full av han och dricka sig full utav honom. Lov och pris, halleluja! Kom hit, kvinnor och män, kom hit. Kom in i hans vingård innan det är för sent. Kom, ni vilsefarna, kom till bönpallen och böj knä inför Herren innan det är för sent. Till det är för sent att ångra efter döden när helvetets eld redan tagit er och brinner lustigt på er själs bölder. Amen. Halleluja. Hur lycklig är den som har Jesus till vän och i honom sin skatt och sin lust. Ej av människor röst kan beskrivas den tröst som han ljuder vid frälsarens röst. Då vi vågar fram i striden sjunga vi halleluja. Prisa på min fröjd, Jesus ut i himlens höjd, och vi lovar högt vår Gud och ge vår vall. Kära Jesus, hjälp vår syster i hennes stora nöd. Låt henne få uppleva din nåd. Halleluja! Låt henne finna dig som vi alla trogna redan funnit dig. Hjälp ett hjärta i nöd. Lyssna på din gamle frälsare! Fin omvändelse. Jag har alltid trott på min frälsare. Ja, inte vet jag vad din frälsare heter eller hur mäktig han är. Men nu vet jag vad min frälsare heter och hans makt och styrka känner jag. För han heter Steintor Steinsson. Steintor Steinsson, vem är det? Nämna hans gärningar inför Gud. Här är de. Min frälsare är uppstånden och tillbliven vid foten av de här fjällen. Vid det här havet och vid den här stranden. Där har jag försörjt min egen gamla mor tills hon dog av drag och takdropp. Jag har slagits med bara händer mot beväpnade utlänningar i tre världsdelar och segrat. Jag är allsmäktigare än frälsningsarmén och alla slags jesusar. Måste vara trevligt att vara så allsmäktig. Ja. Varför vänder du inte till mig då? När du vet vem jag är. Visa vad du kan då, kan du skaffa oss husrum.
Ja, vi ska skaffa dig husrum. Visa det då. Jag ger dig väg då för fan. Stått och väntat länge nog på det nu. Halleluja! Skägget på kojorna. Jag seglat i Afrika för året. Åt rått valkött i 2 månader. Men nu är jag hemma på min egen strand igen. Vad som fattas i hushållet. Den här människan kan passa fåren och korn åt. Hur är det likt hus dig, Tomin? Bestämmer dig kvickt. Ja, vad du bor då då? Och sitt här på soffan om den håller loppet och sönder. Och så ska vi ha sen på kaffe. Med margarin på bröst. Vi har inte hunnit så långt som till att använda smör. Och för i helvete ska ni bjuda dem på kaffe, Boste. Jag är lite stässla, människan. Du är drask i vändningarna, du stängtorspojken min. Jag måste först språka med Jolfur. Är Jolfur? Stängtor har skaffat hit en människa som kan passa korna och fårorna åt oss. Var kommer du ifrån? Från Norlande, de är husvilla. John? Ja, hon har en liten flicka med sig. Ja, min Jolfur har varit blind sedan 13 år tillbaka. Men det går ändå, bara man är förtänksam och sparsam. Högst bland alla dygder står förtänksamheten och sparsamheten. Ja, det känner jag inte till. Vad tjänar det till att ha sparsamheten till du, då det inte finns något att ge ut? Den enda i det här läget som bör ha sparsamheten till du, så är det Johan Bogesen. Jag knyter nät åt Johan Bogesen och så får Steinon hämta kaffe och margarin i handelsboden. Ja, ni får stanna här i natt. Och imorgon så får vi se sen. Slå ihjäl. Du säger ju så, barn. Har jag läst Aftonbön? Han pillar på mig. På låret. Hur då? Hur då? Precis som de andra gör med de stora flickorna. Lilla Sarka. Vi måste lova varandra att alltid vara våra vänner. Hjälpa varandra. I Jesu namn. Så nu. Thank you.
år sedan. Hora. Din morsa en hora. Hora. Som lärare är det min skyldighet att fråga. Varför har han inte skickat flickan till skola som lagen föreskriver? Jag har inte tänkt på. Vad har hon lärt sig? Jag vet inte så mycket. Kan du läsa? Nej. Känner du till bokstäverna? Bara de som är utan på Bibeln. Jaså. Vilka är det då? Det vet jag inte. Det är väl bara bokstäver. Kan du någon psalmvers? Nej. Säg mig. Vem är det som styr över oss här i landet? Styr? Här ska ingen komma och försöka styra över mig, inte för då är jäklar. Ja, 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 ja. Idioter faller ju inte under mitt befogenhetsområde. Den här saken får prosten bestämma. Hon är inte mer idiot än prosten. Nog för att jag är blind. Men jag är inte döv. Säg, Ejolfur. Anser du också att barberaren är skald? Barberaren har skrivit många dikter i tidningen. Det har jag också. Riktiga dikter. Jag ska ta mig an flickan med det snaraste. Jag ska skicka hit en pojke som får läsa med henne. Barberaren skald. Ja, det tycker jag. Som igelkott. I säger I. G-E-L säger gell. Säger I, säger gell, säger igel. K-O-T-T säger kott. Säger I, säger gell, säger kott. Säger igelkott. Varför är du så notig? Tandborg. Varför går du klädd i byxor som en pojke? Jag vill inte vara fruntimme. Som Nordin. Vad heter Nordin då? Sibylina. Och din då? Jag är född söderut. Jag hör inte hemma. Är din mor där söderut då? Hon har bara rest bort. Vart då? Hon har bara rest bort. Vart? Jag är från älvornas land. Jag är egentligen en älvprins som de har lockat hit. Där söderut ligger en stor stad med målade hus, precis som i bilderböckerna. Och vid fjorden ligger ett högt blått berg. Där brukade vi gå, min mor och jag. Hon höll mig jämt i hand. Hon var så vacker. Hon hade en blå klänning på sig. En vacker blå klänning. Varför reste hon ifrån dig då?
Är det någon som kan höra vad jag säger? Nej. De ljuger för mig. De säger att hon är död. Men jag vet att hon bara försvunnit. Ibland om somrarna när jag sitter vid stranden eller jag går längs fjället så kan jag höra hur hon kommer och smeker mig i kinden. Men sen jag vänder mig om så är hon borta. Det är bara några ärenpris som blommar i djungeln. Och du, nästan varje natt om vintern så drömmer jag om henne. Är jag för sig att drömmar ska man inte bry sig om? Man ska inte bry sig om någonting annat. Jag har läst i en bok att det man drömmer, det är mycket viktigare än det man tänker när man är vaken. Hur ser den ut, den blå klänningen? Den är vacker och tunn och blå som himlen. 2 hektar snus. 2 hektar snus, tackar. 1/2 kilo... Socker, ja, tackar så mycket. Tackar. 1 rulle björntråd. 1 rulle björntråd, tackar. 1 nålbrev. 1 nålbrev, tackar, tackar. Nej, nu får du ta med tjuven, ta i luften nu, vänner. I luft, tackar. Så jag hinner att läsa på lappen. Ja, visst, ja. 5 öre bröstkarameller. 5 öre bröstkarameller, tackar. Skriv upp alltihop. Ja, tackar. Och nej. Tackar. Den där fina blå klänningen. Vad var det du skulle ha, sa du? Den där klänningen, sa jag. Skriv upp den på mig. Den där klänningen, det är till en äldre människa. Och förresten har inte du något konto här. Får jag ett sånt då? Om man arbetar hos Sandesman Bogesen på sjön eller fiskrensningen, då får man sitt namn i den här boken. Och när man arbetar tillräckligt länge, då får man komma hit och få varor som lön. Förstår du det, va? Hit med ett arbete hos den här förbaskade Bogesen då. Alla människor talar om den där Johan Bogesen. Vad är det för en jävla luskusk, va? Är du förälder? Ta bort käppen, gubbe. Vem har skickat hit dig? Ingen. Hur gammal är du då? 13. Och du kan arbeta? Jag är väldigt duktig. Vad heter modern då? Sigurdina Jonsdotter. Ja. Ja, du får gå till fiskgränseriet då. När kan du börja? Med samma. Jag ger dig mig då! Skriv upp den. Skylbyxor på dig när du står här. Hur länge har du stått här nu då? 5 veckor som måndag. Aj. Och får jag en avlöning eller ska du ha? Oho, det är väl ingen bokhållare eller? Det rör mig inte vad du är för någonting. Får jag några pengar? Pengar? Nej, det får du inte. Men du ska få ta ut varor i butiken. Den gamle gode man, solen var flytt, den gamle gode man. Vad vill du? Ge dig iväg härifrån, en tjockskallig idiot, annars skickar jag kniven i dig. Det är bra ful i mun, va? Försvinn, din förbannade kotlettfisk. Det ser ut som de där underliga djuren i zoologiska trädgårdar utomlands. Håll käften! Ditt ansikte smakar salt och du luktar tung. Jag älskar det. Stormen har flytt. Den gamle gode mannen, men stormen kommer igen. Stormen har flytt, den gamle gode mannen.
Se du. Se på mig du. Där jag sitter vid mina garn. Jag vet inte om något annat än att jag har fått arbeta och stå i. Sen jag kunde stå på benen. Vad lön tror du att jag har fått? 7 får äger jag nu, så gammal jag är. 7 får och 2 kor. Men läs du. Läs du. För det kan de aldrig ta ifrån dig. Nej, gusset förbarme mig. Jag hoppas Herren Jesus förlåter mig den här förhängligheten. Vad är det frågan om? Tänk om du kunde se henne, kära Jonsson. Och på bröstet har hon en stor röd blomma. Va? Har hon låtit tatuera sig? Nej, det är klänningen hennes. Jag har kommit hem från fisk idag. Det var riktigt fint. Vad ska hon få veta hemma? Jag skulle hämta min blå klänning. Vad var det du skulle ha, sa du? Min blå klänning, den som hänger där borta. Ta inte ton, snorunge. Sigurdina Jonsdotter har inget till godo här inte. Ja, men jag har rensat fisk i 5 veckor nu. Det kan väl hända. Sigurdina Jonsdotter inkomst. Hennes dotter Salka arbetar med fiskrensning 25 dagar. Och så står det utgifter. Oljekläder till flickan. Själv uttagit en klänning. Det var då fan, förskräckligt en sån dyr klänning. En nattröja, strumpor, kängor, spetsar. Sigurdina Jonsdotter är skyldig oss gott och väl 50 kronor. Stäng den efter det! Sitter här för lilla kattfisk. Känner ni inte det? Ja. Men jag är ju förlovad med modern. Jag är nästan pappa åt det. Varför sitter du här och snorar för? Tala om det för pappa. Han vill inte ge mina pengar. Vem då? Den där jäveln i butiken. Ja. Men ska vi krama räntan ur? Ja, jag rensar fisk i snart 5 veckor nu. Och ingen blå klänning till helgen. Och förresten så blir du aldrig min pappa. Sigurdina är inte min mor längre. Det är hennes skull att jag inte får klänningen. Vad har hon gjort det då? Får du väl se när du råkar nu. Det finns ingen storm på världshaven. Ingen människa som har ögonen snett i skallen. Ravgudar eller Jesus med hela anhang av kristna folk bakom sig. De är inte stentor, sten som grejat. Kom med mig nu, lilla sälunge. Ska du få en klänning som är blå som havet och himlen tillhopa. Kom nu. Har du varit i handelsbord? Fick jag inte det för dig då? Har du köpt för någonting? Vad har du paketet? Den går inte. Får jag se? Vad är för märkvärdigt med paketet? Det är någonting som inte du får se. Thank you.
trodde mig inte, Sarka. Jag trodde mig inte när jag sa att jag var med barn, men... Fjärde månaden nu. Varför bevisa? När jag vet att du stått upp här med och bekänt att du hor ihop med en karl norrut. Innan du kom hit. Vad är det där? Ingenting. Fått ta stängt det va? Har du fått taven? Presenter av en kardus som inte mamma bara än. Vet att han kommer att få tukthus för det här, va? Vet att han kan sätta oss på tukthus för han får lätt barnungar, va? Säg! Jag hatar dig. Salka, gå inte. Gå inte ifrån, Salka. Vi måste vara goda vänner, jag. Jag är ensam, Salka. Stato kanske kommer hem alldeles rasande. Gå inte ifrån mig, Salka. Kommer igen. Stormen har flytt den gamle gode man. Men stormen kommer igen. Sluta stäck! Vad blir med din apa? Ta ju bussen! Mata mig. För helvete, hittar du inte käfthålet? Vad är du förbannat fri? Ändå din avkomma i kroppen. Din avkomma, vad angår det mig? Om det inte hade blivit med barn med mig så hade det blivit med barn med någon annan. Hynda som du. Vipse! Jag har vädrat ditt blod, lilla sälunge, länge. Det är som en flodvåg. Över livets eld flammar i mina odödliga ben. Som jag hatar! Tills kalken i dem har blivit stoft på havets botten. Nu är kärlekens dag upprunnen i all sin härlighet. Är Salka hemma? Salka? Hon har gått uppåt fjället. Thank you.
Jag har gjort med min lilla flicka. Och du vet vad det betyder. Antingen tar du hand om mig och barnet som jag väntar, eller också kommer du på tukthuset. Om jag inte är den är. Det finns inga lagar för mig så vidare att det skriver om åt mig själv. Jag är min egen frälsare och min egen frälsning. Mm. Hur mycket du vet det? Ära välsignade barn, det är väl det jag har sagt hela tiden. Och sluta upp med all lös lek och tokerier. Och låt sammanviga er på kristligt vis. Ett par så ståtliga människor som ni är båda två. Vill man någonsin se ett utfattiga människor bära sig åt som folk? Nå, Stengtal. Har du bestämt det? Jo! Salka, det är någonting som jag vill säga det. Ja. Jag kommer för att säga adjö. Jag ska resa. Resa? Vart då? Söderut. Söderut. Du har meningen att jag också skulle resa söderut. Vad tror jag bryr mig om det? Vi kanske inte ses mer. Kanske aldrig mer. Det bryr jag mig inte om. På lördag kväll reser jag med båten. Far min vill jag ska studera. Sen blir jag student och reser ut i världen. Så råkar din mor. Hon med den där blå klänningen. Kanske. Det är bara strunt där som tittar på min mor. Hon har inte alls rest till en vacker plats utrikes. Hon har bara dött. Det är en liten sak som jag vill ge dig. Skammen därtill. Den har varit min mors. Det är ett porträtt in i den av mig när jag var liten. Salka, ska du gå på armén? Jag tvättar och gjort det så fint. Jag behöver inte gå på armén bara för jag tvättar mig. Salka, jag ska vittna ikväll. Kommer du inte med? Kom, Salka, ska du få se något. Den här ringen har stängt och köpt. Tror du en äkta diamant in? Under bröllopsskolan. Thank you.
Vänner, inför Kristus tron står vi nu redo att fira detta glada bröllop. Men medan vi väntar på brudgummens ankomst har vår kära brud, meniga soldaten i Kristus, Sigurlina Jonsdottir, bett att få vittna. Jag vet att det är en synd människa. Berätta allsammans, precis som det hänger ihop. När jag var liten var jag satt på socknen. Det var en gumma som lärde mig att ty mig till Jesus när jag var trött och hade fått stryk. Man fick mycket stryk. Det var arbetsamma människor jag var hos. Sen när jag blev äldre så glömde jag min frälsare. Jag trodde jag skulle bli en bättre människa om jag tjänade lite mer och fick bättre jobb. Sen hamnade jag i synden. Jag levde i synd i 2 somrar. Det gick så långt att jag sett ut ett ställe där jag skulle kasta mig i sjön när det blev högvatten. Så kom lilla Salka till världen. Då var det precis som jag blev född en gång till. Jag lovar mig själv. Jag skulle inte få spöa Salka som hon hade spöat mig. Men det är inte lätt för en kvinna med barn. En kväll så lurade bonden med mig upp på vin. Mens hustru hans låg i barnsäng. En gud för pris så kom hon upp på vin och körde iväg mig. Och så kom jag hit.
Här. Här är jag råka Jesus. Min älskade brudgum. Jag kommer alltid be för honom så han kommer över vantron och spriten. Bara lite sen. Ja, han kommer strax. Ta bara lite tid på sig och gör sig färdig. Varför inte du parmen? Jag trodde att det skulle vara bra för dig om jag gifte mig med morin. Vad bryr han om det? Vill du att jag helst ska komma på tukthuset då? Jag vill inte tala med dig alls, lämna mig i fred. Salka Rilla, det är en sak som jag skulle vilja ge dig. Jag kan ju gå och drunkna när som helst, men om jag finge ge dig den där gåvan så kunde jag drunkna lugn. Jag tycker du ska ge den här presenten till mor istället som står där på armén och ber till Gud för dig. Om jag inte får ge dig den här lilla gåvan så går jag raka vägen till tukthuset. Nu går jag ifrån mig, skär jag halsen av mig med kniv ikväll. Gå direkt till helvete! Gå inte ifrån mig för när jag gett den här lilla gåvan. Jag kostar mig 3 halvårs arbete på de utrikiska haven. Sot och kol. Svett och stank. Hackat i slarvsylta. Dödssjuk och galen. Hemlös på denna värld. Hjälplös och övergiven. Och om jag hade sängnat ner död där jag stod. Då skulle de ha kastat mitt kadaver i elden. Och ingen skulle ha saknat. Titta här. Den lyser för sig själv i mörkret. Den gnistrar av en fattig sjömans lidande och pina. Och en slavare som eldare på utrikiska hav. En ringar löv. Thank you.
Synare bevar dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och ge dig frid. Amen. Amen. Henne i ditt rike. Åkesson är ute med till sonen då, se. Som har varit borta i Portugal. I Portugal, den där snorhyveln. Fan, han kom hem som en bild i en dansk priskurant. Hör du? Är det en kar eller ett fruen till mig, va? Fick du veta nu då? Salka, för trevligt att berätta då. Man brukar väl inte vara den som har något trevligt att tala om, va? Hur är det med fiskarföreningen, va? Det blir inget fel på den. Nej. Lycka till med budbäraren. Vilken budbärare? En agitator. Vi två var ju inte ensamma i båten. Mm. En som ska göra revolution mot mig. Men var ska folket få sin bärgning ifrån? Om jag går omkull? Eller ni i fiskarföreningen med era båtar? Ni står och faller med mig. Vad har inte jag gjort för den här trakten? Har inte Beintein fått ett nytt ben från en extra prima firma i Tyskland? Har jag inte tagit hit de små porslinsfigurerna av djur att ställa på byrån? Åh, tyska leksaker som skramlar åt de små. Jag förstår inte vad dina förbaskade gipskatter har med fiskarföreningen att göra. Nu ska jag gå ut och hämta upp min fisk. Eller din fisk. Man är ju sig själv närmast. Här
kom det! Just det, ja! Där kom det! Ja, hon har skinn på näsan, Salka. Och egen båt och egen kåk. Ja, skinnet på näsan, det har hon fått av naturen. Men båten och stugan, det har hon fått på annat vis. Hur menar pappa? Jo, ser du, det kommer mystiska postanvisningar till henne. Med amerikanska frimärken på. Ja, kom in. God kväll, Salka. Kväll. Jag tror det luktar kaffe. Ja. Kaffe? Ja. Tycker att det är du som stinker, som en sån där turisthoppa söderifrån. Var det där då? En medaljong. Angår det dig? Ett litet barnporträtt. Har du barn, Salka? Vem vet? Det enda som du i varje fall kan vara säker på är att det inte är ditt. Folk säger att du är förlovad. Vem säger det? Folk, säger jag. Är det din fästman som skickar pengar till dig från mig? Förstår inte vad mina pengar angår dig. Du har inte bett mig sitta ner den. Har du någonting emot att jag provar sängen? Jag har någonting mycket allvarligt att tala med dig om. I sängen. I sängen. De tänker ställa till rabalder här. Vilka de? Den där revolutionären. Den där budbäraren som kom i morse. Ja. Han ska ordna ett möte i skolan imorgon kväll. Starta en arbetarförening. Han och hans anhang ska göra ett av med dig och alla de andra påtäckarna. Låt mig ta lite punkt, Salka. Det gör väl ingenting att jag håller dig i handen, va? Jag talar liksom förtroligare, låter det. Alla ni i fiskarföreningen ska göras till fattighjon. De mejar ner folk utan hänsyn. I Ryssland har de mördat 10 miljoner oskyldiga barn. Använder du hängslen eller livrem, Salka? Där tog du fel. Det enda jag tänkte be dig om det var att du skulle tala emot dem på det där mötet. Stå still, Salka. Så folk lyssnar när du säger någonting, förstår du? Ordna så att fiskarföreningen inte skruvar upp lönerna. Om du gör det ska vi se till att du får en nyare och bättre båt. Vill du bygga ett nytt hus så kommer det till mig nu. Vill du inte om att ta emot fler pengar från Amerika? Tror du alla som kände den där Stein Torstein som säger att Verre Busa aldrig varit här? De påstår till och med att han tog livet av morden. Och folk pratar en hel del om honom och dig också, Selke. Och det är inte bra för dig. Kan användas emot dig, ser du. Om du inte håller dig på den rätta sidan, politiken. Håll dig till mig, du Salka, va? Jag har gott om mynt i år, ser du. Skulle du behöva en småsumma, en 2-3 tusen, så kom till mig, Salka, va? Du, säg. Du trampar på min mors lik. Bryr dig inte om att bjuda mig pengar för att få lov att trampa på mig också. Ska vi göra slut på kapitalismen?
Det är kapitalismen som suger ut arbetarna. Det jag läst i en bok som jag fått ifrån Sydlandet. Alla kapitalister är lögnare, bedragare, tjuvar och mördare. Håll käften och gå ner och sätt. Det har du inte gett den. Har inte offrat benet på kapitalismens altare? Har inte offrat mitt kötsliga ben när den lasar in en vajer om mig? När vi lossar för bogsen? Håll käften på det. Annars skruvar jag av det här förbannet. Kasta ingen skit på bogsen! Var det inte han som gav dig det där konstiga benet istället? Ha? Ring om jäveln! Vad hemma den sitter och pratar skit! Ska vi ha mött dig? Hur fan ska vi? Det är förbannade lögn! Benet är mitt! Det är inte bogsens ben! Det är mitt trevligt! En halv månad efter sin min kärring blev begravd så fick jag en räkning! En räkning! En räkning från Tyskland! På det förbannade konstgjorda benet! Ner med kapitalismen! Kamrater! Arbetare! Borgarna himlar sig över att vi vill upphäva äganderätten. Och ändå kan 9/10 av människorna i deras samhälle aldrig komma åt att äga någonting. Proletären äger ingenting. Hans förhållande till kvinna och barn har ingenting gemensamt med vanligt borgerligt familjeliv. Vem var det? Lärde upptro! Där är rena bolsjevismen att prata! Stoppa honom! Håll käften! Ut och börja facket! Lagar, moral, religion! Det är kapitalismens bluff! Som har kommit till bara för att skydda de besuttnas intressen! Ner med kapitalismen! Håll käften, busar! Skolläraren ska tala! Detta är upphovet till vårt lands bebyggelse. Att hövdingar och hjältar i Norge som inte kunde finna sig i kung Harald Hårfagres tyranni flyttade hit. De älskade friheten så högt att de offrade ättejord och odal fastän de visste att det här skulle råka ut för karga levnadsvillkor. Nonsens och svammel! Hövdingar och hjältar, vad har ni fått? Slit och släp och fiskavfall. Opsamlat i säckar och hemburet på ryggen till föda. Och ättersalt kött av gamla får. Segt som läder till söndagsmat. Nej, vi allesammans här ska bilda en gemensam fiskeflotta. Och vi ska bilda en fackförening. Vi ska upprätta ett mönsterbruk ner i dalen. Där barnen kan leka i gräset. Och där sötmjölk, ost och lammkött ska köras vagnslastvis till arbetarna. Vi ska anlägga breda gator. Vi ska bygga hypermoderna arbetarbostäder med elektriskt ljus och gemensamhetskök. Där utbildade kockar lagar härliga bruna stekar åt folket. Håll dig! Får jag fråga dig om en sak? Är det verkligen din mening att vi vanliga människor på den här platsen ska leva på idéer? Livet för oss här, det är först och främst saltad fisk, inte drömbilder. Och om Bogesen inte längre kan köpa fisken därför att vi allihopa vill ha för mycket pengar för den, då blir vi inte av med den. Och hur ska det då gå? Då blir det strejk! Strejk! Det är arbetarklassens enda vapen i kampen för sina ekonomiska intressen! Så vitt jag förstår så är vi arbetare allesammans här. Alla utom du. Vi har rätt oss bra utan dig hittills, så jag kan försäkra dig att vi klarar oss utan dig nu också. Jag litar aldrig på någon, varken på Gud eller människor. Och när du står här och dillar om stekar som ska flyga rakt in i käften på oss och om att nu så ska det skapas en ny värld på den här platsen, då kan jag tala om för dig att det inte är första gången som jag är på frälsningsmöte. Bra! Ut med bolsjeviken! Verkade din jävel skickar ända in i helvete! Era stackare,
Slå mig om ni vågar. Vem är det? En karl. Vad vill du då? Väcka dig. Nej då, skulle jag skriva på mig. Tänker du inte be mig stiga in? För fan hos dig. Jag. Jag får tvätta mig. Dumt om du inte tar med mig en revolver igår. Om du fattas bara att du skulle komma och skjuta ner folk nu också. Tack ska du ha för att du klämde till den där gorillan igår. Du är stark du. Varför lämnar oss inte i fred här, Arnold? Vad har vi gjort dig för ont egentligen? Jag vill lämna fackföreningen att. Jaha, det är väl bara ungar och fyllkajer med den. Man måste lära sig krypa innan man kan gå. Det är bara början. I alla fall ungarna som har varit mest illa på den här platsen. Sånt förbannat struntprat. Jo, det är det. Nu vet du bättre än någon. Har du haft annat än fattigdom och elände, va? Det är ingen brott att vara fattig. Jo, fattigdomen är den värsta förbrytelse som finns. I jämförelse med fattigdomen är de brott som står uppräknade i strafflagen rena dygder. Mycket ska man höra innan öronen ramlar av. Salka. Om det är någon som är skapt att vara en Tavarica så är det du. Nej, Tavarica förresten. För vi gör ingen skillnad på könen. Det är ju tusan i vad du talar till mig på förspråk. Men vet du inte att världen är full av rikedomar? Den tillhör oss alla. Alla. Havet och jorden. Och det som finns i havet och jorden. Vi ska göra den världen till vår. Vi ska odla upp jorden. Vår jord. Och det ska växa skördar där som inga människor har sett förr. Och vi ska skapa mönsterjordbruk, Salka, som ägs av alla. Men se ut över slätt. Ser du rader av plogar igång där, både höst och vår. Och slåttermaskiner och traktorer. Och en jättestor loge med en hötorkningsmaskin av senaste amerikanska modell. Och lekplatsen, det är nämligen en viktig del i barnuppfostran. Att lära barnen leka. Nå, vad säger du? Den där vackra kvinnan i den fina blåa klänningen. Finns hon där än? Jag tror inte vad du menar. Alltså inte. Ja, gör samma fest. Nej, Arnold. Fattigdom och rikedom, det kommer nog att finnas jämte. Finns de som aldrig blir till någonting. Och det är ingen som hjälper en om man inte hjälper sig själv. Tack ska du ha. Det där lät som ett litet nätt begravningstal över din mor, eller? Inte ett ord om mor. Du är ingenting annat än en lära. En irrlära. Hur skulle du kunna hysa några mänskliga känslor för en enda varelse? Nej, gud bevare mig för det. Då vore jag ju förlorad. Men jag är oskiljaktig från massan. Jag är som fåglarna. Då tycker jag att du ska gå ner på stranden och predika för måsarna. Jag ska gå. Men inte ner till stranden. Här ska bli strejk. Just det! Strejk! Arnold! Har du pengar till husen?
Vad har du ställt till med? Har du blivit galen, Karl? Här strejkas. Hur långt tänker du driva det här då? Det är utskeppningsförbud på all Bogesens fisk. Men du är fin du. Vad ska vi leva av då? Här strejkas, har jag sagt. Den kapitalistiska samhällsordningen med sina fördärvade överklasspampar. Det är tillräckligt motbjudande för att inte du ska behöva göra det till på samma sätt. Jag vill inte höra på ditt förbannade skitprat. Vem är det som spikar? Katrinus. Kom! Vilka idéer ni än blir stolliga utav, så kan jag inte låta bli att tänka på er som mina egna barn. Men nu är det slut. Nu tar jag min hand ifrån er. Frid vare med er, idioter. Vad du har ställt till. Det finns fler fåglar. Ja, men inte fler människor än vi som bor här. Och det är oss du har ställt till det för. Jag kom hit för att tala om för dig att Bainten är död.
varför inte? Han drunknade i morse. Han var ute ensam med en av småbåtarna på ett åker till fisk till middagen. Han halkade väl på träbenet och ramlade i. Vad bryr du dig om det? För dig betyder väl inte en enda människa något? Jag tänker bara på massan. Medaljongen. Känner du igen den? Det var den enda skatt jag ägde. Jag var nere på bryggan på natten när du for. Du såg mig inte. Det var någonting så alldeles för dig själv. Det är du än. Varför ska du absolut motsätta dig det jag kämpar för? Var det därför att du får lite pengar från den där Steintor Steinsson? Nej, jag går inte emot dig, Arnald. Det är inte dig. Men jag sätter mig emot det som jag inte begriper. Ja, du har varit i stora städer. Du känner världen, du. Men jag bara är... den jag är. Till. Jag har bakat dem bara för dig när jag fick veta att du skulle komma på fars begravning. Raska på att släppa i kaffe. Nu ska vi ta en sväng om. Far dör ju bara en gång. Kom nu så dansar vi, va? Du. Det är synd och skam att ställa till med dans på sin fars begravning. Men det är minsann inget att skratta åt. Strejken den fortsätter. Strejken fortsätter, ja. Och eländet blir bara värre. Bogesen är snart fest. Kommer tillbaka och ge med sig. Känner inte Bogesen, du? En fin blå klänning du har. Jag har spart sen jag var liten. Jag minns att vi kivade som ett paket en gång när vi var små. Det var den här blåa klänningen det. Jag har inte haft den på mig sen du for. Sen jag for? Herregud, det är över 10 år sedan. Ja. Salka. Den blåa klänningen. Vi går inte hem. Det är alldeles för vackert i natt för att vi ska gå hem.
ha sovit. Tror jag också. Blunda så länge. Tänk, jag trodde inte att det här fanns. Det är underligt, va? Var du bakom ryggen? Det angår inte. Minns du? Svårast är att vänja sig av vid att tänka och känna som en individ. Det är obegripligt, va? Man är skapad som en individ. Och ändå ska man segra eller gå under som en del av en massa. Det finns bara en sak som är ännu mer obegriplig. Och det är att Jesus Kristus har burit all världens synd och segrat ensam för alla. Nu ska jag gå. Vad gör du här? Det är här jag ska vara. Jag hade väl på känn hela tiden att någon gång skulle jag komma. Jag går och jag kommer som stormen. Stormen har flytt den gamle gode man. Men stormen kommer igen. Jag har snyggat upp här. Stolar och ett vykort. Välbärgad, va? Menar du med att skicka pengar till mig? Pengar? Har jag använt dem? Skulle jag använt dem om så fan själv hade skickat dem till mig. Jag köpte stugan här och en fiskebåt. Bra. Varför skickar du inte pengarna i ditt eget namn? Kunde ju tänka att du var gift. Alla visste ändå att det var det. Jag köpte stugan och båten och redskapen, men du kan ta dem, det är ju ditt. Men det är ingen värld nu så som vi har det, utan fisk och utan olja. Ja, jag vet hur ni har det. Nu är jag rik. Annars hade jag inte kommit tillbaka. Jag glömmer ingenting. Jag har inte sett det på 10 år. Jag kan inte neka till att det tog emot pengarna som jag skickat. Och ringen som jag gav dig när jag reste. Kommer du ihåg den? Nu är jag fri. Salka. Nu har jag äntligen kommit tillbaka till efter allt vad jag har gått igenom.
Livet som är i ditt ansikte har forsat genom mitt blod. I 100 graders värme och 70 graders köld. På Tahiti. Och vid Hudson Bay. Salka. Tala om för den andra orsaken varför jag kom hit. Ja, du ska få höra från mig. Stormen har flytt den gamle gode man, men stormen kommer. Vad har du gjort med mig? Jag känner inte igen mig själv längre. Vad ska det bli av mig om du går ifrån mig? Jag går inte ifrån dig. Folk säger att en man får avsky för en kvinna så snart hon har gett sig åt honom. Jag vet inte, jag. Jag vet bara att det är det jag håller av. Att jag vill dö hos dig. Att du sitter hos mig när jag tar mitt sista andetag. När du reser så dör jag. Jag tänker inte resa någonstans. Nej, men om du skulle förändra dig så finns jag inte till längre. Men om jag förändras så förändras du med mig. Och så fortsätter vi att leva våra nya för varann. Innan du kom så sov jag. Du kom och väckte mig. Och sen jag vaknade jag din. Jag är bara en del av dig. Själv är jag ingenting. Du är mitt liv. När du reser, då är vi din grav. Det kan hända att du fortsätter att leva i en annan värld. Men mitt liv är slut. Men om jag skulle dö, bli begraven, skulle du sluta upp och leva för våra ideal då? Kan idealen leva om kärleken dör? Vi ska gå ut på fisk igen. Slut. Bogesen har gett med sig. Nej. Bogesen har inte gett med sig. Och det tänker inte jag göra heller. Du. Vad har du med den här saken att göra? Sa jag inte att jag skulle låta höra av mig? Jag, Steintor Steinsson, har köpt firma Bogesen och son och hela rask. Så det där med strejken var inte mycket bevänkt med. Det enda goda det hade med sig var att det faktiskt lag affären i nävarna på mig. Så här är onödigt. Kan hoppa i vattnet. Sillen står tjock som grynvälling i fjorden och det är det enda som betyder något. Vad står du och glor på? Ta ut båten då! Är allting klart? Ja. Kasta oss. How nice. Look at this mountain. It's bigger than Empire State Building. Hi. You, huh? Can you find us a guide? Who? A guide. Yes. Yes. Huh? Guide. Mm-hmm. Okay.
Det är Björnsson! Jag har gott att jobba på dig. Kom här ner, boy. Kom ner! Kom! Kom, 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 kom. Kom in du, sillarna ska snart vara stekta. Du är väl hungrig som en varg nu, käraste? Ja, jag är hungrig som en varg, käraste. Prästmannen har rest. Har rest? Ett amerikanskt sällskap. De vill ha en vägvisare. Han blir borta länge, kanske en månad. Jaha. Det är väl du som ordnar den saken bara för att bli av med? Ja, visst. Hade jag velat bli av med honom riktigt så hade jag gett honom hyra på en båt som var läck. Ja, ge honom hyra på en båt som är läck då, om du bara vågar. Jag önskar att någon rättvis gud ville hämnas min mor och mig. Det finns ingen annan gud än jag! Du, din förbannade buse. Det har hänt något med mig, förstår du. Nu vet jag vad det är att känna något för en man. En känsla som är äkta, som bygger på en idé. Idé? Vad är det väl strunt bra? Just precis en idé! Han kommer inte att muta med några presenter som du inte. Han har väckt min själ, förstår du. Du skällde mig en gång när jag var liten, men min själ, den rörde du aldrig, den tillhör honom. Frälsningsarmésladde! Nu, just nu, så kan du ta tillbaka den här kojan, den är ju din. Jag köpte den här dumhet för pengar som du antagligen har stulit någonstans på andra sidan jordklotet. Och båten, den är också din, varsågod! De här 300 kronorna, de är mina i alla fall, de har jag ärligen förtjänt i mina egna händer. Och den här ringen som du gav mig som skadeersättning för att du misshandlade mig när jag var liten unge, den ska jag ge åt Arnold så att han kan köpa sig en ny kostym för den. Den här ringen har köpt på en pisskur för 75 öre. Nu först. Jag är verkligen skändat. Du tog din lögnare. Ut med dig! Lögnare. Det misstar. Jag lyckades inte den där gången. För jag var för full. Men nu var det en del av morin som jag ville ha. Det blod kittlar min näsa. Dag och natt. Men jag lyckades inte den gången. Nu svimmar jag ditt satans raseri. Ut därifrån! Ja, ta mig då. Ta mig då om du vågar. Ta mig då! Ta mig då! Ut därifrån! Annars städar jag dig, kom aldrig innanför min dörr igen!
har en husrum åt mig. Har du något rum? Ja. Jag har ju den där lilla kammaren där uppe. Salka. Ska du resa? Har du kommit för att säga adjö till mig? Nej, käraste, jag ska inte resa. Bara leta reda på dig. Ingenting annat än sanningen, Arnold. Jag är rädd för allting utanför sanningen. Längtar du bort från mig? Salka. Drömde visst om när vi var barn och satt här. Du kom och sa adjö till mig. Jag fick medaljongen av dig. Du har blivit fin. Jag känner knappt igen dig. Berätta för mig, har du haft det? Det är inte mycket att berätta. Vi var inne bland bergen en månad. Jag två herrar från Kalifornien och så en dam. Om jag författar innan. Inte ska vi se. Titta, här bor hon. I en stor bungalow med palmer och stora blåa berg i bakgrunden. Där sitter hon själv. Hon bjöd mig vara välkommen dit om mina vägar skulle gå till hennes håll. Och nog hade jag god lust. Ja, Arnold. Den vackra kvinnan i den fina blåa klänningen. Den har du längtat efter hela ditt liv. Stackars grubblare som har irrat omkring hela mitt liv. Nu har jag misslyckats här. Jag har ingenting här att göra. Precis som när jag var liten. Det är någonting som drar i mig. Någonting
som är starkare än det starkaste inom mig. Och ändå vet jag att om jag ger mig iväg så kommer jag ropa på dig. Tigga dig. Salka, låt mig fara. Låt mig stanna. Hjälp mig. Hjälp mig så jag kan komma härifrån. Så jag kan fara ifrån dig och leva. Så jag kan stanna hos dig och dö. Salka, vad ska jag ta mig till? Om du far, så säger jag till mig själv att nu så dör han. Lova mig att jag får älska dig tills du dör. Nej, Salka. Det var bara fantasier alltsammans. Du får inte ta mig på allvar. Det var bara en dröm, bara prat. Jag kommer aldrig härifrån. Ja, visst har jag pengar till Amerika-biljetten, men det fattas i alla fall 300 kronor för att jag ska komma dit. Får jag inte tycka att det är så att du har bara en enda natt kvar att leva? Att jag ska följa dig till stupstocken imorgon, när de tar ifrån mig det vackraste huvud som Gud har skapat. Säger jag, Arnold, bara ett litet jag. Ja. Då får de halshugga dig imorgon. Löser jag dig ur fångenskap? Fångenskap? Båten går om en halvtimme. Här är de där 300 kronorna som fattas och så 40 till, men jag har jag inte. Vad menar du? De där kronorna som fattades för att du skulle kunna komma till det där landet bortom de blåa bergen. Du är inte blodsacka, jag tänker inte resa. Jag stannar hos dig. Jora, du ska resa, det är det enda riktiga. Det enda jag ber dig om. Dina sista pengar, det går jag aldrig med på. Det gör du för min skull. Nej, så. Jo, Arnold. Det är min livsuppgift att få dig att resa idag. Jag är född till det. Att få dig att resa före vintern. Om jag överger dig, Salka, så överger jag mig själv. Tänk inte på mig, Arnold. Jag kommer att klara mig. Jag bara att få säga farväl till dig. Som till en kär vän som ska dö. Glömde väl inte skokrämen?
på det när jag dör. Viskade i dörr. Jag kallar på dig när jag dör. Så fattig du är. Så ensam på stranden. Nu har tärnorna flugit sin kos. Och stranden ligger öde. Som om deras vackra rörelser aldrig funnits till. De är borta. Kvar är bara några vingbreda. Bittert ropande måsar, vinterns fåglar, de som i våras la sina ägg på de nakna klipphyllorna ovan stupet.